Der er mange, der spørger, William, til træningen her under krisen. Hvordan holder du dig i gang? Hvordan holder I jer i form? Nej, men det blir mest fysiskt att man måste ha en fysisk god form och vi du löper och en styrketräning framför allt. Det blir inte så mycket målmansträning för att ja, jag har ikke möjlighet till det. Men det mesta mest fysiskt skulle jag säga. Så spørger Nikolaj Ulbjørn, han spørger på Facebook, har du et målmandsidol, et forbillede? Der er jo mange store målmænd i den svenske fodboldhistorie. Har du nogen, du ser op til af de gamle målmænd? Nej, ikke så mange svenska, men når jeg var liten så såg jeg mycket upp till Casillas i Real Madrid. Och sen på senare tid så har man kikat lite mer på Ter Stegen och David de Gea som man kan titta lite extra på om det är någon kamp på TV. Og håber du også at spille så længe, som Casilla gør? Jeg håber det. Om man Ja. holder sig skadefri og så håber man kan spille lang tid. Så er der Carsten Hjortsøj, han har også spurgt på Facebook, hvordan synes du, det er at komme fra svensk fodbold til Danmark? Altså, hvordan er den danske liga i forhold til den svenske? Det er stor forskel, tycker jag. Mycket mer fysisk spil i Danmark. Det er højere tempo. Mycket mer går individuellt spelare. Så jag tycker forskellen är mycket stor. Men sen det är två helt olika fotboll som spelas. Men jag tycker rent generellt så är den danska ligan mycket bättre än svenska. Er det tekniske, du oplever, at den er bedre, eller hvordan er det? Er det selve kvaliteten af fodbolden? Så kvaliteten og tempot framför allt. Tempot är mycket högre. Men sen tycker jag också att som jag sa, individuellt spelare för spelare så är det mycket godare spelare på holden i Danmark. Har det været en omvæltning for dig at komme fra Sverige til Danmark, synes du? Ja, men så följer det lite att det tar några månader innan man kommer in i ligan och man vet vad de andra holden i ligan, vad deras kvaliteter och så. Så det är klart att det tar lite tid att komma in i det. Så er der Martin Andersen, han har også spurgt på Facebook, hvad er det bedste råd, du kan give til et ung målmandstalent på 12 år, som drømmer om at gå i dit fodspor og en dag løbe ind på Sears Park med AGF-logoet på brystet? Hvad er det bedste råd til en ung målmand for dig? Det bedste råd skulle jeg sige, er, altså, man måste ha kul. Man måste tycka det är sjukt att spela fotboll. Och sen det är klart att man ska man säga man måste kunna li och träna. Det är det. Alltså det är fler timmar man tränar desto bättre blir man. Och man måste kunna li och träna. Det är det. Det skulle jag säga att liksom ha kul, ha det skoj. Ja, så man håller motivationen gennem mange år, at man synes, det er sjovt. Ja, jeg mener exakt. Om man tycker det är sjovt, så det är då man håller motivationen uppe. Och för man måste träna mycket. Det är det som är grejen. Også nu er det stadig sjovt, eller hvad? Nu er det hårdt arbejde under krisen. Nu er det hårdt arbejde, så det er ikke lika sjovt. Men det så fotboll är det bästa jag vet. Att få ut på benen och spela kamper, det är det finaste jag vet. Så men det hårda arbetet, det måste också göras. Det är det. Der er også flere, der har spurgt på Facebook, hvordan det netop er at spille kampe på Sears Park. Hvordan oplever du at spille hjemme foran fansene på hjemmebane her? Nu har du haft en del gode kampe her i efteråret på Sears Park. Ja, men det er flot. Det er rigtig fint at komme ud og se uppbackningen från våra fans. När det stadion är nästan fullsatt så det är klart det är riktigt gott. Och sen, men under kampen så tänker man inte så mycket på det. Då är det liksom, vi ska vinna kampen och man ska göra några goda beslutningar i kampen. Men just när man kommer in till kampen och det är speciellt. Det är riktigt fin stämning och man får en god feeling. Men det vil sige, som målmand, der er du jo den, der er tættest på publikum, selv på Sears Park, hvor vi jo har løbebanerne, men også når vi er på udebane. Så du er vel den på banen, der fornemmer opbakningen mest, kan man sige, fordi du er tættest på fansen, er det ikke rigtigt? Ja, jeg er enig. Sen er det jo omvendt, om man står bakom modstander fansen. Men det er ikke så mye, man tænker på under kampen og så. Det er mere liksom om bollen er død, at det er da man hører det og så. Men just når kampen er i gang, så fokuserer man mere på spillet. Hvordan er det og som målmand at stå for eksempel, da vi var i Brøndby her i sensommeren, så står du nede foran sydsiden. Hvordan er det som målmand at stå foran udebane, eller hvad skal man sige, hjemmebanefansene, når man er på udebane?
Nej, men jag älskar det. Jag kan gå till det att det blir lite extra press och att om man gör någon flott räddning eller så retar man upp hemmabanefansen. Yeah. Men det är inte så mycket man tänker på under kampen. Det är bara mer ja, skönt att komma in och spela framför liksom en fin kuliss. Mm. Så spørger Duke Patrick på Instagram, han spørger, synes du målmandstrøjerne var flottere i gamle dage i 90'erne, eller er de fine nu med de ensfarvede vi har nu om dagen? Nej, men i dag, når de er enfarvede, det er flot. Jeg tycker, nu for tiden så man, det kommer mange gode målmandstrøjer frem. Jeg tycker våra røde og blåa er rigtig flot. Mm. Ja, for vi har, du har flere farver, du står i. Hvad for en af dine favoritter står i? Min favorit er egentlig den sorte, som vi har. Den har vi bare på UD-benen, når vi kan. Men jeg gillar den røde også. Den er rigtig flot. Så der er Lukas Hammer, han på Instagram spørger, hvordan har det været at flytte fra de trygge rammer i Sverige, hvor du kommer fra, så til et nyt land og Aarhus? Hvordan har overgangen været? Men som jeg sagde inden også med ligan, at det bliver en liten omstilling. Mm. När man kommer till ett nytt land, ny kultur, ny liga, att det tar några månader innan man kommer in i det. Men det är Danmark är ju, som Sverige skulle jag säga, rent som land, så det har gått fint och vi har gått håll med goda fyror i det hållet, så man kommer snabbt in i det. Men det är klart att det har varit en liten omställning. Vad med Aarhus i förhållande till Sundsvall? Vad sa du? Vad med Aarhus? Hur upplever du Aarhus? Men det är en majfin by. Mycket större än Sundsvall. Men Århus som by, jag kan gott lira. Jag och min käraste, vi älskar Århus. Det är en mycket fin by. Det finns mycket att göra. Och så är Ulrik Thorsen, han har sendt oss en e-mail. Och det är en målmandsteknisk spørgsmål. Han spørger, når en målmand skal gribe og holde fast i bolden, er det mest teknik og træning, eller betyder handskernes kvalitet også en del? Hvis man kan gribe den. Ja. Det är mest teknik. Mest teknik man ska gripa bollen. Man måste kunna ha, måste säga, god timing i händerna till bollen, vilken vinkel man kommer till bollen för att kunna gripa den. Det är så. Så handskarna spelar inte så stor roll. De flesta handskar som görs idag det är majgod kvalitet på dem och man ska kunna gripa bollen med alla handskar man har en goda händer och kommer in till bollen rätt. Spelar du med nya handskar varje gång? Ja, varje kamp. Är det för att få den här gripeflade där god? Ja, för att maximera det också. Men sen blir det också, det känns flott att komma in med nya handskar till kamp. Ja, man skulle, ja. Vi skal huske, så har du et par ekstra handsker, vi kan give til det bedste spørgsmål. Det skal vi lige have fundet ud af, inden vi siger farvel for i dag. Ja, skal vi finde ud. Ja. Så spørger Mathias Henriksen, han spørger, hvad for nogle parametre du forbedrer for at blive en endnu bedre målmand? Det er noget, som jeg og Nikolaj Pold, målmandstræneren, prater om mycket. Og det er alt. Altså, man måste bli bedre på alt. Det finns inget som man bara kan peka på, utan man måste utveckla alla delar i spelet. Ja, vi arbetar hårt på det varje uge. Att ta skritt på varje enda utvecklingsområde. Mm. Ja, på alla områden. Men det är väl också kampe, det gäller om du får spela ännu fler kampe så man får ännu mer rutine? Ja, men det blir så. I slutändan så är det kamperna som utvecklar det. Att man lär sig, som du säger, erfarenhet, rutin. Att man kommer i situationer som man lär sig av. Det blir så. Hvad er dine ambitioner på den lange bane i forhold til din egen karriere? Kan vi glæde dig over, at du er i Aarhus i de næste 15-20 år, eller har du ambitioner om nogle af de større ligaer ude i Europa? Men det er klart, som alle fodboldspillere, så har man drømmer om at spille i en stor liga, en stor klub. Men just nu så er jeg rigtig glad for at være i Aarhus. Og jeg tænker ikke så meget på fremtiden, utan jeg er her i Aarhus, og jeg vil göra flotta prestationer med Aarhus. Vi vill komma högt upp i tabellen och ta nästa skritt som klubb. Och landslag? Ja, det är också en dröm att man på sikt ska slå sig in i landslaget i det svenska. Så det är klart att man har med sig det i huvudet. Men kan du bli inspirerad av andra dina kollegor i Superligan, också svenskar som är kommit på landshåll och där är tradition för goda svenska målmän i ligan. På den måde är det också ett gott ställe att vara. Ja, men så följligt. Vi har Karl-Johan Jonsson i Köpenhamn
som är riktigt flott att spela på landshållet. Så det är klart att det finns möjligheter. Om man gör goda prestationer i Superligan så finns det goda möjligheter att komma in med i landslaget. Så spørger Ivar Clausen på Facebook her til sidst, William. Han spørger, tror du vi kan holde momentum, når vi kommer tilbage her efter krisen? Jamen det tror jeg. Det tror jeg virkelig. Vi har et hold, som arbejder hårdt varenda dag til her hjemme. Og vi ser frem imod, at ligan starter op igen. Så vi hele holdet arbejder knallhårdt. Og jeg tror virkelig, vi kan holde momentum, når ligan starter op. Men det var et træls tidspunkt, den kommer på sådan en pause her for jer. Ja, ja, enig. Men det er klart, at vi har en god placering i tabellen, og vi havde god momentum, även om vi tappede sidste matchen mod Silkeborg, men vi havde en god feeling i hele holdet. Men det skal nok ikke være noget problem. Vi arbejder benhårdt, som hele holdet arbejder hårdt, for at kunne fortsætte med gode præstationer, når vi starter op igen. Der er flere, der har spurgt os om, hvordan I holder humøret op og sammenholdet op, fordi der er også mange, der bliver mærke i det gode sammenhold, der er på holdet. Hvordan holder I hinandens humør op i de her tider? Nej, men det bliver jo mest af det, som kontakter bliver på WhatsApp. Vi har en gruppe med hele holdet på WhatsApp, der vi holder kontakten og holder humøret uppe. Mm. Det er fint. Vi skal have valgt et spørgsmål, der skal have et par af dine signerede handsker. Hvad for et spørgsmål skal vi have valgt? Er det dem, der spørger om det målmandstekniske forskellen på Danmark og Sverige? Hvad skal vi vælge, William? Jeg tycker om det med handskerne, altså det tekniske. Om det er handskerne, som spiller roll, eller om det er kvalitet på, at man skal gribe bollen. Det er i hvert fald en, der interesserer sig for det tekniske af målmandsspillet. Det er Ulrik Thorsen, som har spurgt om det. Vi får et par af dine signerede kamphandsker, og så håber vi, at de snart kommer i kamp igen. Ja, enig. Ja. Tak så mye, William. Tak. Tak så. Hej, Sam. Hej.